allihopa, hoppas det är bra med er. Med mig är det fantastiskt faktiskt. Hörni, idag så tänkte jag göra en kombinerad video. Jag tänkte göra en höstnytt, för jag har shoppat massa fint på hos Mad Lady inför hösten. Och även en 10 saker ni inte vet om mig. Så jag tänkte köra en haul och en 10 saker som ni inte vet om mig, så att det kanske blir lite roligare, så att det händer lite saker hela tiden. Haulen som jag kommer göra, det gör jag i samarbete med Mad Lady. Och de har en grymt erbjudande på jackor, för att tyvärr så börjar det bli dags nu faktiskt att inskaffa sig höstens jackor. Men jag tycker faktiskt hösten blir lite enklare när man har snygga kläder. Men det är samma sak som när man gymmar till exempel. Har man snygga gymkläder, då är det typ inte lika jobbigt att gymma på något sätt. Så jag tänkte faktiskt visa en av mina första plagg som jag har köpt från, eller som jag har fått från Mad Lady. Och självklart så är det ju en jacka, fast det här ser ut att vara lite mer jacktröja. Men vi ska kolla. Alltså titta på den här, hörni. Och sen så här ser ryggen ut. Alltså den är typ sportig versus asiatisk ish. Och så har det så här härligt material, det är typ så här fiksammet, jag vet inte. Men ni ser ju själv hur den så här glänser. Alltså så himla härlig. Nu innan det börjar bli alldeles för kallt så kan man ju ha en sån här och komma undan med ganska bra. För till exempel som idag är det sjukt varmt. Så här ser den ut på. Det är liksom som en bomberjacka eller bomber. Fast i tunnare material. Och sen är det så här lite sammet-ish. Och jättefina detaljer. Så älskar jag färgen. Jag tycker den här känns lite annorlunda än såna här vanliga bomberjackor. Så det här är jag supernöjd med. Och nu kommer till twisten. Jag tänkte köra mellan varje plagg som jag visar, så tänkte jag berätta en sanning om mig som ni kanske inte vet. Eller så kanske ni har läst någon annanstans, ni kanske har läst på min blogg. Men för er som inte känner mig så väl, så kanske det blir några nyheter i alla fall. Så den första saken som jag tänkte avslöja mig själv är att jag är helt besatt och crazy i kaviar. Alltså det är helt sjukt. Alltså på en vecka så käkar jag typ 2 kaviartuber. Jag bara sitter och klämmer i mig den här kaviar, och jag förstår inte hur förr gillade jag inte ens kaviar så mycket, men nu har jag blivit helt tokig. Så alltså jag kan på riktigt ta en kaviar typ och bara. Tycker ni om kaviar? Ni får jättegärna kommentera, för det är typ lite 50-50 ungefär som med lakrits. Men jag tycker vi går vidare till nästa plagg. Alltså kolla hörni. Det är alltså en Adidas Munk jacktröja. Och vet ni vad, den här är vintage. För det är faktiskt så att Mad Lady har skaffat en ny vintage avdelning på deras sida, där de har massa sån gamla old school jackor, till exempel som den här från Adidas, Vila och såna märken. Och jag, alltså det har ju kommit verkligen tillbaka, och jag tyckte den här såg så himla mysig ut. Jag började nästan tänka på pappa när jag ser den här. Alltså titta vad mysig. Så har man den liksom så här om man ska typ till gymmet eller så här, gå ut med hunden. Alltså jag tyckte den här var jättesöt. Och så här ser den ut i ryggen. Okej, det var inte det lättaste att göra en try on haul när man sitter ner. Okej, sak nummer 2 som ni kanske inte vet om mig är att jag hatar lakrits. Det kanske inte är så här, oh wow. Men alltså, jag hatar lakrits så mycket så att det, mitt godis får absolut inte nudda en lakritsbit. Och skulle jag råka stoppa in en lakritsfisk i munnen, alltså det, då är det risk att jag spyr. Jag tycker det är så fruktansvärt vidrigt. Så att det finns inte, jag fattar verkligen inte hur folk kan äta lakrits. Men nu vet ni det, ifall ni undrar ifall jag gillar lakrits eller inte, så har ni svaret på det. Jag tycker vi går vidare till tredje plagget. Alltså guys, kolla vad häftig den här är. Alltså den är så fin, jag älskar att den är silvrig. Silvrig, hör ni, silvrig sa jag, som att det vore finska. Jag älskar att den är silvrig, jag tycker den är så läcker. Alltså ni fattar, alltså Mad Lady har fått in så himla mycket snygga jackor, så det finns inte. I'm going crazy in jackets. Kolla, så här ser den ut på. Alltså hur snygg. Och sen matchar jag mina naglar. Jag har ju precis skaffat så chrome naglar, så att det passar ju perfekt till det. So matchy matchy. Och hörni, på tal om jackor så har ju Mad Lady just nu världens bästa kampanj. De har gjort så att ni får 100 kronor rabatt på alla jackor ifall ni använder koden 100jack. Okej, en tredje sak som ni kanske inte vet om mig, det är att jag har gått i söndagsskola. Det är så att min mamma kommer från Polen och de är katoliker, väldigt starkt katoliker och kristna och sådär. Så de ville att jag skulle gå i söndagsskola i en kyrka. Och ja, liksom be till Gud. Och jag hade till och med en nunna som var min lärare. Hon hette Maria såklart. Vad var annars? Så nunna Maria var min lärare när jag gick i söndagsskola. Ja men så där gick jag varje söndag och fick lära mig om Gud och
Jag tror vi fick göra lite annat också, att vi fick typ så baka kakor och sådär. Men det kanske man inte tror om mig, för jag är så anti religioner och allt sånt där nu, så det finns inte. Nej, så det gjorde jag när jag var liten. Jag hoppas verkligen inte att min mamma tvingar min stackars syster att gå i söndagsskola, för det var inte roligt. Och på söndagar vill man ju vila och bara slappa och kolla på TV. Alltså hur hemskt inte att bli tvingad att gå till söndagsskola. Men jag förlåter min mamma för det, och jag är moving on, så att... Det är okej mamma, jag förlåter dig. Så där, då ska jag visa vidare vad jag har fått från Mad Lady. Ytterligare en bomberjacka. Den här är faktiskt också silvrig. Men ni ser ju, det är lite skillnad. Den här är mer matt, matt i materialet. Och lite mer, men typ mer grå. Och den är inte heller så här jättetjock, så att den är ju perfekt nu. Och dragkedjan är rosé. Så himla läckert. Och så ser den ut inuti silvrig fodring. Men gud vad jag börjar svettas nu. Det är så varmt att filma med studiolampor har på sig jackor. Och här, så här ser den ut alltså på. Alltså jag älskar ju bomberjackor. Det är det enda man kan se mig ha. Okej, fjärde saken som ni kanske inte visste om mig. Det är att när jag var liten. Jag har alltid haft en strävan av att vara lite speciell och sticka ut av någon anledning. Så när jag var liten så ville jag jättegärna vara lesbisk. Bara för att det var så himla så spännande och nytt. Så jag försökte intala mig själv att jag var lesbisk. Så att jag skulle kunna gå fram till mamma och pappa och säga såhär. Ja, mamma, pappa, jag är lesbisk. Tyvärr, eller ja, så var det ju inte. Jag är inte lesbisk. Men det var alltså en önskan som jag hade när jag var yngre. Det kanske är lite konstigt, men jag har alltid varit så. Jag har alltid velat alltså vara annorlunda. Jag vill alltid ha så här konstiga saker att berätta för folk. Men så var det inte, så jag gillar pojkar idag. Men det skulle lika gärna kunna bli så. Så där, nu tar jag av mig jackan så att jag inte svettas ihjäl. För nästa grej som jag ska visa. Åh, den här är ju så snygg. Okej, det här är lite fel. Alltså det här är inte så höstig. Men alltså jag var tvungen att skaffa den här för den var så himla fin. Det här är alltså en pleasuit. Så förstår ni, det är liksom shorts. Och sen så har man de här som man ska liksom vrida runt sig så här. Så kan man liksom... Nej, men hur gör man? Det är så... Det är massor. Så... Sådär, ryggen. Okej, det här ser ju helt knäppt ut. Alltså jag orkar verkligen inte prova grejer idag. Men alltså det här, ni får se en bild här istället. Så här ska den alltså se ut när man har satt på sig den. Och som sagt, den är inte alls höstig, det vet jag. Men jag var tvungen att ha den. Jag tänkte, jag kanske åker iväg på en resa snart. Och då vill jag verkligen ha den här playsuit, för jag tyckte den var så himla fin. För det funkar både som klänning, playsuit till vardags, till fest. It works for everything. Okej, en femte grej som ni inte kanske vet om. Det är att när jag var liten så hade jag en hamster. Men det är roligt, eller det, alltså det är hemska, det är jättetragiskt där. Så kom jag hem en dag och ska kolla till den liksom. Jag tror att den hette Fia eller någonting. Så skulle jag, nu gick jag så hem, så skulle jag öppna buren. Och då är hamstern platt. Alltså den är platt, alltså det finns liksom ingenting i den. Det är som att någon har typ en jätte har trampat på den. För hela kroppen var mosad. Alltså den hade imploderat. Jag har ingen aning om vad som hände. Alltså än idag har jag frågat mamma ifall hon har någon koll på vad som hände. För att det är jättekonstigt. Alltså en hamster kan ju bara bli platt sådär. Alltså det är ju superhemskt, men ja. Den dog ju såklart liksom. Den var ju död. Okej, okay, guys, nu går vi vidare. Och jag ska visa en klänning som jag har beställt. Okej, okay, nej, det här var alltså en svart kjol, alltså väldigt basic. Men toppen är väldigt, väldigt snygg tycker jag. För det är alltså en sån här som man visar axlarna. Så ingår det en choker till. Alltså skitläcker. Jag tänker göra så, ni får se en bild här så att ni fattar vad jag menar. För jag vet inte vad jag menar med det. Jag har blivit så fruktansvärt lat. För så här gjorde jag hals förut. Kommer du ihåg det när jag inte orkade prova på någonting? Det är så himla tråkigt. Okej, nästa grej som jag ska berätta om mig själv. Det är absolut ingenting jag är stolt över. Men det är faktiskt så att när jag var yngre så har jag snattat. Jag var kanske 12 och jag brukade hänga i Farsta centrum, som var ett så här köpcentrum nära mig där jag bodde. Och mina tjejkompisar då, de började så sno massa smink. Så då tänkte jag, då måste jag också göra det för att vara lika cool som dem. Så jag kommer ihåg att jag tog ett läppglans och liksom virkade in den i armen på något sätt. Och så bara gick vi ut i butiken, men på vägen ut så kom det vakter som hade sett oss genom övervakningskameran. Som tur var hände ingenting, de tog bara tillbaka sminken, men alltså fattade hur pinsamt. Så nu vet ni det hörni, nu ska jag fortsätta, nu tror jag klänningen kommer här som jag har beställt. Och den här är ju så himla snygg, jag kan det. Det här är en svart klänning. Som jag bara tycker var jättesnygg, alltså perfekta partyklänningar rättare sagt. Så den här tänkte jag att jag ska ha på mig på en gala som jag snart under social media
galan. För jag älskar en svart liten tight klänning. Det funkar i alla lägen och på alla fester. Och sen nu i höst, om man fryser lite, då är det bara strumpbyxor på sig och en jacka över. Så det där löser sig. Så jag tycker inte man ska tänka så mycket på att man inte kan ha klänningar, för det kan vara absolut. Och jag älskar när folk faktiskt klär upp sig, för det är så sällan man gör det. Och nu nästa grej som jag tänkte avslöja mig själv. Det här är ganska sjukt. Jag har betalat över 50 000 kronor i felparkeringsböter. Jag är så fruktansvärt dålig på att parkera bilen. Eller nej, jag är inte dålig på att parkera, det är inte det det handlar om. Utan det handlar om att jag är så fruktansvärt stressad hela tiden. Så att jag vet ju om att jag har satt fel, och jag vet ju om att jag kan få en bot när jag kommer tillbaka. Och ja, självklart har jag fått en bot. Så det händer typ varje gång jag är stressad och ska på ett möte. Men jag känner så här, ibland kan det vara mer värt att få den där boten än och komma i tid till det här superviktiga mötet, för det här viktiga mötet kan ge mig mer i framtiden. Men nu ska vi gå vidare och visa nästa grej. Och det är en choker som är i spets. Jag tyckte den var så himla sexig, tycker ni inte? Alltså jag älskar ju choker som det är, men just att den var spets tyckte jag var riktigt så här. Wow. Det till bara någon enkel topp. Alltså skitsnyggt. Okej, och nästa grej som jag tänkte avslöja mig själv nu. Det är att precis när jag tog körkort så hörde ett bilmärke av sig och ville ge mig en bil gratis. Mot att jag liksom kör runt den och visar upp att ja, jag är stolt att sådär för det här bilmärket. Jättekul tänkte jag. Då vi kör på det. Men vet ni vad jag gör? Jag ska göra en U-sväng för att jag hade åkt fel. Så åker jag tillbaka och så hör jag hur det liksom så här krafsar på bilen. Och då har jag liksom så här nuddat typ en busk eller ett träd. Och jag tänkte så här, ja, men det är bara lite löv som har ja, krafsat på min bil liksom. Så jag kör vidare och ska hämta upp min kompis i skit nu. Och hon brister ut i skratt när jag kommer med bilen. Så jag bara, vadå, vadå? Hon bara, kom ut i bilen och kolla. Då har jag liksom dragit med mig halva trädet och hela framsidan är helt mosad. Så jag har ju kvaddat min sponsrade bil och fick lämna tillbaka den. Förlåt, Honda. Det var inte meningen. Nästa grej som jag ska visa upp från Mad Lady är ett par solglasögon. Jag har såna här fast i rosa, men jag tycker de är så för jäkla snygga, så jag vill ha ett par till. Ja, men de här ni vet, som att se typ alla har på Instagram. Alltså jag tycker de här är så fina. Alltså visst är de snygga. Jag älskar dem. Och jag menar, det är fortfarande sol ute, så att man kan fortfarande ha solglasögon på sig. Okej, en till grej som jag har ju redan berättat det här, tror jag. Jo, jag har ju redan gjort det här i en storytime. Men för er som inte har sett den, så har jag ett problem när jag sover. Och speciellt när jag har druckit alkohol. Och det är nämligen att jag går i sömnen. Så jag har en tendens att alltid gå upp i sömnen och låsa upp dörrar och gå ut naken. Alltså det här är helt sjukt. Men jag gör det. Så när vi är utomlands så får vi alltid ställa så här kassaskåp framför dörren, så att inte jag ska gå upp. Så jag inte ska kunna få upp dörren. För jag går ut naken. För jag sover helst kanske bara i trosor eller utan ingenting alls. Så har jag vaknat upp. Liksom sprittsprångande naken i ett hotell så här korridor där folk går. Så alltså jag har ett jättestort problem med det här med att jag faktiskt går i sömnen, så att alltså jag vet inte vad det är för fel på mig. Jag går alltid i sömnen, och så har jag en tendens att skrika i sömnen också och sjunga i sömnen och prata väldigt högt. I don't know why, men det är en del utav mig antar jag. Så där, nästa sak som jag vill visa har jag redan öppnat, för jag använde den faktiskt igår. Och det är en, oj. Det är en till choker, och den här lilla chokern har en fin måne på sig. Jag tyckte den påminner om Sailor Moon, och jag älskar Sailor Moon. Så det var ett självklart köp för mig. Och jag vet ni, jag är ju så tokig i chokers. Alltså det är helt sjukt, det bara exploderar, och nu har jag alla dem, men det är ju så snyggt tycker jag. Nästa grej som jag vill avslöja mig, det här är också jättepinsamt. Jag förstår inte varför jag gör det här. En annan grej som jag gjort som jag nog inte har berättat, det är att jag har sökt till Idol. Och jag kom inte med. Och jag kommer till och med ihåg att jag sa så här i castingen att jag bara, ah men, jag är kissy, så ni kanske borde vilja ha med mig. Alltså, vem säger sånt? Det är typ som att säga i nattklubbskan. Ursäkta, vet inte du vem jag är? Alltså det är på den nivån, och det är så pinsamt. Alltså jag skulle aldrig säga det idag. Men det gjorde jag då, och jag trodde att det skulle hjälpa. Men tydligen sjöng jag så förbaskat dåligt. Så jag kom inte med då. Men då så guys, så har ni fått sett min shopping och ni har fått lära er 10 nya pinsamma saker om mig. Jag lovar att det finns mer, more where that came from. Så ja, men ni får inte vända emot mig. Nu får jag få lite pluspoäng ändå för att jag är ärlig och öppnar upp mig för er. Hörrni, igen, tusen tack för att ni tittade. I love you, vi hörs nästa gång. Puss, puss, puss.